这他妈的对对你说这中国一堆放弃了吗我以为出出而已但没让你咽起来了吗Jag har faktiskt någonting nedrivet, skäggrakat huvud. Han kan ha haft någon skinnjacka, men jag vet inte. Är du med dig? Nej, jag vet inte. Jag har snubbat mjukt. Patrik. Du och jag har ju tyvärr kinesiska öppna på mitt kontor. Det är rikslarm på vagnen. Piketen kommer stå på alla adresser jag har på mig. Sammanfattningsvis, från en far med 30 år ensamstående inga barn, har en lägenhet på Victoriagatan 18. Har förekommit flertal gånger i förundersökningar om grov misshandel, grovstöld, övergrepp i rättssak och mycket annat. Och som ni alla inser att en tungt beväpnad före detta främlingslegionär, vilket innebär kunnig på obehagligt många olika vapen. Jag jobbar här i Kongsbacka. Ja, jag och Christian eller så andra sådana.